Jag är ju kopplad till Hongkong så tillvida att jag jobbar på MTR som då har rötterna och är börsnoterat i Hongkong. Och företaget började också i Hongkong för 40 år sedan, sorry. Drygt. Det första tunnelbanan satte igång startade i Hongkong för 40 år sedan. Och i Stockholm så startade den första tunnelbanan. Jag var med när den fyllde 65. Och det kanske är 5 år, så de fyller väl snart 70. Så att de har 99,9% punktlighet och tunnelbanan i Stockholm har drygt 98. Kanske delvis har att göra med att tunnelbanan i Hongkong är väldigt ny i relativt sett då. Sen har ju MTR gjort en hel del för att få den dit också. Men det är en koppling. Sen är jag också vice ordförande i Hongkongs handelskammare i Sverige. Och då är ju vi då en av de här, man ska titta, 13 000 handelskamrarna i världen som vi fick veta här inledningsvis att det fanns. Och sen en annan sak som jag tänkte knyta an till då, det är att jag är väldigt glad att jag blev presenterad att nu går vi över till lite mer makroperspektiv. För nu har det varit liksom ganska tekniskt, sjukt intressant. Det här kommer vara, jag är inte tekniker, jag är civilekonom, så att jag kan ingenting om tåg. Så tyvärr kommer nog det en son med lite besviken här. Utan mer prata om kollektivtrafiken och då framförallt spårbunden trafik i relation till samhällsbyggandet och stadsutveckling. Och jag vill bara börja med lite då presentation av MTR. Hur många är det som kände till MTR innan jag klev upp på scen? Ja, men det är några stycken. I Stockholm så är vi ju ganska välkända och det beror ju på förstås att vi både driver tunnelbanan sedan 10 år tillbaka och också numera pendeltågen sedan ungefär 2-3 år sedan. Tillbaka. Och vi kör också tåg mellan Göteborg och Stockholm i MTR Express. Finns det någon som har åkt MTR Express? Ja, ah, det är ju lysande. Härligt att se. Ah. Vi är rankade för 4:e året i rad som det bästa tågbolaget. Och det kan man ju tycka att, jaha, vilken konkurrens är det då? Det är SJ och vi då. Och det är väl i princip det. Jag vet inte riktigt vilka som mer är med. Det finns väl, ja, det finns ju snälltåget, Transdev och sådär. Så det är några fler. Men det roliga är att vi har faktiskt ökat. Våra kunder är mer nöjda med oss medan SJs kunder är mindre nöjda med dem. Så att liksom spannet har ökat och vi är dessutom punktligare än mycket av flyget. Och det kanske man inte tror. Man hör bara om att tåget är väldigt opunktligt, men så är det inte. Utan det är faktiskt rätt punktligt. Och det här är vår vision då. Och den här talar ganska mycket om precis det jag ska prata om idag. Att vi inte bara transporterar människor från A till B utan att vi också vill vara med i stadsutvecklingen. Och lite kort då, fakta. Vi är ett av de största, de ledande tågbolagen i världen. Vi har ungefär, det står 45 där. Ja, vi har ungefär 45 000 anställda runt om i världen. Och vi kommer se lite grann vad vi har verksamhet. Vi transporterar ungefär 13 miljoner människor varje dag. Och det som är grejen då är att vi inte bara kör tåg, utan vi är med i att bygga infrastruktur. Vi bygger fastigheter kring infrastrukturen och vi förvaltar också både egentligen spåren och fastigheterna runt den. Och vi kommer komma tillbaka till det. Så här ser vi ut i Norden. Vi kallar det för MTR Nordic Group. Och jag är då hemmahörande i det här som vi kallar för MTR Nordic, som är liksom stabsfunktion. Och försöker hitta synergier då och driva de här olika bolagen på ett effektivt sätt. Och tunnelbanan har vi pratat om, Express har vi pratat om, tech har vi inte riktigt pratat om än och det är för de riktigt tekniskt intresserade, det är fordonsunderhållet. Till exempel så har det köpts in av då, vi kör ju tunnelbanan och pendeltågen på uppdrag av Region Stockholm, då, trafikförvaltningen. De har köpt in nya tåg och de ska ut i trafik. Det ändras lite i signalsystemen så nu behöver vi bygga om dem lite grann innan de tas ut i trafik. Det är till exempel ett stort uppdrag för tech just nu. De underhåller för övrigt alla tunnelbanevagnar. Pendeltågen och sen så har vi startat yrkeshögskola. För att om det nu är några flygledare eller de som kör fordonen på flygplatserna som inte har något jobb snart utifrån då digitaliseringen så kan de komma över till tågbranschen, för det söks otroligt mycket lokförare. Det är en jättestor brist på lokförare. Så att då kan man utbilda sig till det. Och det kan man tänka sig att det blir autonoma fordon på tågen också. Och där, det finns redan runt om i världen. Och bland annat driver vi en linje i Hongkong som är förelös.
Men där är också då lagstiftningen inte riktigt på plats än så länge för att göra det. Och också tågtekniker då. Så det är kanske någonting för din son. Det är riktigt hands-on, men det beror på lite inriktning. Och nästa möjlighet står det här. Och vi tittar ju på olika saker. Vi tittar på anbud, alltså att när det utlyses. Norrtrafik har ni här uppe till exempel. Tittar vi på, är det här någonting för oss? Vi tittar också på de andra nordiska länderna. Man ska upphandla pendeltågstrafiken i Helsingfors nu inom kort. Man har börjat upphandla det man kallar paket i Norge. Man sätter ihop ett antal tåglinjer. Och man tittar också på i Danmark där man ligger lite efter. S-tåg till exempel då där. Så att sådana kan vara någon av de här möjligheterna. Eller det kan vara ett fastighetsprojekt kanske. Eller bygga en spårväg någonstans kanske. Vi kan komma tillbaka till vad det skulle kunna vara. Och det här är då runt världen. Och det är egentligen, vi finns på 3 kontinenter och driver väldigt mycket trafik. Puff. I alla fall vara påan lite grann kring det här med Hongkong, kopplingen till Hongkong. Och man har ju haft de senaste 30 åren en väldigt tydlig strategi. Man är alltså 7 miljoner människor på en yta som är, jag skrev upp den för den var så sjukt. Vad ska jag hitta den? Jag tror att den var det var relation till Västerbotten. Annars hade jag förstås kommit ihåg vad det var för någonting. Den yta som är en 1/15 av Västerbotten. Där bor man 7 miljoner. Det är alltså halva Gotland, eller halva Öland. Det är inte ens halva Gotland, utan halva Öland. Är det någon som har varit i Hongkong? Några stycken. Och det som är fascinerande också i Hongkong, det är ju att man tror ju att det bara att det bor människor precis överallt på den här lilla ytan. Det gör det inte. Det är ungefär, jag kommer inte ihåg, men säg att det är hälften som är bebyggt, för det är otroligt kuperat. Så det, liksom där man bygger är det jäkligt tätt helt enkelt. Och bor man så också så mycket människor på en sån liten yta, så måste man fundera lite grann, hur ska man få det här hur ska man skapa den här staden så att den är hållbar? Och då har ju kollektivtrafiken varit en viktig ingrediens i det här. 90% här av invånarna i Hongkong använder kollektivtrafiken. I Stockholm är det ungefär, jag tror att det är knappt 50% av invånarna i Stockholm. Och spårtrafikens andel då är 50% av de här 90. Det är ju som sagt, folk bor ju en del ute i kapillärerna och där går det ju också, det är mycket såna här små bussar som går också då. Och det som också är intressant här, och det är ju det som vi kommer komma tillbaka till, hur man har byggt det här, att den här kollektivtrafiken i Stockholm så finansieras då kollektivtrafiken till ungefär 50% av skattemedel, 50% av biljettintäkter. Jag skulle tro att här är andelen skattesubventioner ännu högre. Någon som vet? Ja. Säg att det är 70-30 skulle jag gissa på, utan att jag egentligen vet. Men där gör man det alltså utan några subventioner alls. Och hur går det då till? I MTR:s då ekosystem så finns det 4 olika delar. Och det står fastighets- och infrastrukturutveckling. Och det betyder att vi bygger. Vi bygger infrastrukturen. Det har vi inte gjort här i Sverige än. Men vi bygger det och vi bygger också fastigheter i anslutning till spåren och stationerna. Och det här är en ganska ny bild, för det här är den nya höghastighetsjärnvägsstationen i Hongkong. MTR har då, och den här har varit ett ganska klassiskt uppdrag, för den har varit, eller klassiskt utifrån ett svenskt perspektiv, för här har vi fått ett uppdrag från administrationen då i Hongkong att bygga den här järnvägen. Och sen så har vi byggt en sjukt komplicerad station. Varenda glasskiva på den här är specialbeställd, för det finns inte 2 stycken som är likadana. Så att man var lite irriterad från administrationen att det blev lite försenat. Men vi har ju själv då föreslagit någonting som var ganska komplicerat. Kanske inte var så bra. Och bakom ser man faktiskt också ett område som vi har byggt. Och sen, det är bostadshus, det här röda. Det är ett bostadshus. Bakom det finns det Hongkongs högsta byggnad. Som det finns en bar, jag kommer aldrig ihåg, men den är över 120 våningen eller något sånt där. Finns det högst upp där. Och det där röda huset kanske ni ser lite grann att det är ihåligt. Och man bygger gärna så i Hongkong när det är såna här större byggnader för att drakarna ska kunna flyga igenom.
Så lite så här nytt och gammalt. Lite schizofren kan man tycka. Sen har vi då drift av spårtrafik. Och nu illustreras det av pendeltågen och MTR Express. Men vi driver då de spårbundna trafiken som finns i Hongkong. Vi förvaltar fastigheter också. Vi har 13 köpcenter runt om i Hongkong som vi förvaltar. Vi har även en hel del kontorslokaler som vi förvaltar. Och drar in intäkter på det. Och den här är också en stor affär. Det är att vi har handel och reklam på stationerna. Vilket ger intäkter. Och jag ska säga att det är de här delarna som egentligen är det som finansierar det där. Och den här delen, alltså med fastighets- och infrastrukturutveckling, det är ju egentligen en kostnad. Men den blir... vi får ofta, affärsidén är, vi har ett modell som heter Rail Plus Property. Det är att vi får i uppdrag, nu gäller inte det just den bilden, men säg att vi ska förlänga en sträcka med tunnelbanan. Och då får vi möjlighet att köpa greenfield, alltså oexploaterad mark, kanske är då där man vill bygga ett nytt bostadsområde i Hongkong. Då får vi köpa det till greenfieldpris, till oexploaterad pris. Vi bygger då ett nytt bostadsområde. Samtidigt bygger vi ut kollektivtrafiken, så allting skapas parallellt. Ofta då också bygger man kanske en depå under, man bygger rälsen, man bygger kommersiella ytor, en shoppingmall till exempel, som att man kommer direkt upp ur tunnelbanan in i ett köpcentrum där man kan hitta den service, den kommersiella utbud som man vill ha. Och sen så på det så bygger man bostäder. Och då när vi säljer av bostäderna, vi har ju samma sak både i Umeå och Stockholm, att ligger man i ett bra läge, och ett bra läge är ofta nära kollektivtrafik, så blir priserna högre. Så att liksom från det här oexploaterade priset till att vi då kan sälja av till ett högre pris är det som finansierar spårtrafiken. Enkelt uttryckt. Och någon frågade också då, kan man göra det här? Kan det här vara någonting för Sverige? Och jag ska inte säga att vi har inte vårt första projekt i hamnen. Vi har ett väldigt intressant projekt nu som vi tittar på tillsammans med en kommun som inte är inte Göteborg, Stockholm, Malmö. Så att det går att skala ner det här. Och vi har också inlett ett samarbete med Skanska, Scania, VSB och också från årsskiftet här med Stockholms handelskammare. Att titta på hur kan man bygga hållbara städer. Vi har inte gått in jättemycket just på finansieringen som vi såg på tidigare bilden. Utan mer liksom, hur skulle man kunna bygga de här hållbara städerna med kollektivtrafiken i centrum. Och så jag tittar bara på klockan. Och ja, det här är ju något som man började prata om för några år sedan. Vi behöver närmare 600 000 nya bostäder. Vi har sagt att det ska vara fossilfritt Sverige 2030. Och vi ser också en uppkoppling av våra städer. Det har vi hört om här idag också, delvis. Och förstås, de två första namnen är ju kanske en utmaning som man måste bemöta. Det sista kanske snarare en möjliggörare. Och då har vi tittat, okej, vad behövs då för det här? Och då har vi startat ett samarbete som vi kallar för ABC, numera 4.0. I och med digitala revolutionen som brukar kallas 4.0. Och om man vill läsa mer då kan man titta på activitybasedcity.se. Och vad vi har kollat på då, hur skulle man kunna bygga de här städerna i ett svenskt kontext? Och det vi ser, vi har ju skissat på liksom att det här, alla pratar om det, men att man behöver bygga tätt. Det är ju något vi inte har gjort förut. Vi har ju hämtat det ABC från det tidigare ABC som byggdes kanske på 60-70-talen. Där det började ganska bra med liksom arbete, bostad, centrum, det skulle vara tätt. Men sen så blev det ju liksom, Vällingby till exempel brukar man se från ett klassiskt exempel. Där Olof Palme bodde. Och då var, det är ett centrum, men sen blir det otroligt utspritt. Och det som händer när det blir för utspritt, det är att det liksom blir ganska dött. För det finns inte ett underlag för handel, för tjänster och det som man kanske vill ha i ett liv idag. Vi har ju faktiskt ändrat vår livsstil en del också. Och det man också ser är att de här grönytorna som var det man värnade om utnyttjas inte på det sättet. Så att det här går väl alltid trender i och jag är inte expert på liksom stadsbyggnad på det viset. Men liksom ändå att det är att bygga tätt. Vi har tittat på en radie på 500 meter. Man lägger en kollektivtrafikhubb i centrum. För att man får in folk också till ett ställe. Vilket gör att det finns ett underlag, även om man kanske är 20 000 i en sån här stad. Så kan man tänka sig att det finns ett underlag för just tjänster och service. Så har det inte riktigt sett ut i de här
förorter eller ens när man byggt, jag brukar ibland säga norra Djurgårdsstaden som är en ganska ny då, stadsdel i Stockholm. Ligger jättefint, det ligger innan det som vi kallar innanför tullarna, men ganska långt bort. Och jättedåliga liksom, kollektivtrafik. Så man bygger den här stadsdelen. Men tänker liksom först när folk flyttar in så är det så här, aha, just det, vi kanske ska dra en buss dit. Istället för att tänka integrerat från början. Hur vill vi ha det? Och jag vet, några, om det var några Djurgårdsstaden, nej inte några Djurgårdsstaden, utan Hammarbystad, Sjöstad. Så var det till så här, ja men det här bygger vi för 55 plus. Alltså de som säljer sina villor och flyttar in till stan. Fanns det inga dagisar? Så ser man plötsligt så här, oj, det är visst bara barnfamiljer som flyttar in. Så att det, hela tanken är här att liksom kunna bygga då samhälle på allt på en gång på något vis. Då. Och då tittar vi först på nya. Hur bygger vi nya? Och det är egentligen den där skissen som jag visade innan. Då. Och då har vi tittat lite grann på Stockholmsområdet. Och det här är lite intressant. Man tänker att Stockholmsområdet är väldigt, väldigt tättbebyggt i svenska mått mätt. Det här är Hemfosa. Det här är pendeltågens minst använda station. Jag tror att det är 100 påstigande per dag. Det är säkert som någon linje här i Umeå någonstans. Alltså det är sjukt lite för att vara i Stockholmsområdet. Och också hur man ser hur det är byggt. Det finns ju liksom, ja, det finns några hus här. Jag försökte få med den här. För mellan, det är en skog här. Där borta ligger något bostadsområde. Och här ligger det lite spritt. De har åtminstone vägnamn de här vägarna. Men det verkar inte vara så här jättemycket. Och man kan ju ändå bli lite så här. Det, är säkert, det finns tusen skäl säkert att man inte byggt runt. Men jag tror att det man behöver titta på är ju liksom bygga på och runt stationen. Sen har vi tittat, det här kanske inte är jätte... Man har faktiskt öppnat en ny station i Stockholm som heter Vega. Och där har man faktiskt byggt runt om. Annars är inte det här det som kommer hända varje dag direkt. Utan det kanske snarare det här som kommer hända varje dag. Om än inte på Östra station i Stockholm. Det här är en tanke på liksom den andra alternativet. Att hur man förtätar städer. Och det här var en skiss på Vallalavägen i Stockholm också. Nu blir det mycket Stockholms exempel, men jag kommer avsluta med någonting annat. Och det här är ju en knutpunkt. Vi gillar knutpunkter när det är flera olika trafikslag, för då blir det större flöden. Här har vi tunnelbanan, Östra station, eller Roslagsbanan som är en lokalbana, alltså spårväg. Bussar. Så att det här tyckte vi var egentligen ett ganska bra område för att förtäta. Så att det här var en idéskiss som sen förstås ratades. Det var någon politiker som sa att det är Stockholms mest läskunniga område. Det är helt omöjligt att få igenom någonting som här. Så den har gått i skrivbordslådan. Men så tittar jag här också. Något som jag vet att David har på gång redan. Vi var så här, vi kom till Umeå och så bara, men varför är det bara parkeringsplatser runt Östra station? Och så träffade vi David och sa att det är en tidsfråga. Men det här är ju ett ganska klassiskt. Jag tycker att det är ganska intressant. För det var ju så här man byggde. Man byggde liksom en station och då var det liksom acres med parkeringsplatser. När det egentligen är stadens mest attraktiva lägen. Det är klart att man måste bygga bort buller och allt vad det kan vara för någonting då. Och nu vet jag ju som sagt då att Baltic-gruppen har lite idéer. Jag vet inte riktigt hur långt det har kommit. Men med det sagt så kan man väl säga att absolut att det finns saker man kan göra för en förbättrad koppling mellan staden och kollektivtrafiken även i Sverige. Nu tror jag att jag har snackat på i 110 och... Ja, det var så va? Mm. Men jag höll mig nästa.